Hej och välkommen hem till mig, eller till min verkstad, Living with a Classic. En mindre jagarverkstad här uppe på Hallandsåsen. Håller mest på med äldre jagarer från 60-, 70- och 80-talet. Och nu ska vi kolla på någonting som alla de har gemensamt. Jagars kända bakvagn här. Jag har ett exempel här från 1975. Så vi ska titta lite på hur det är uppbyggt. Lite tips och tricks på att plocka ut den. Och även vad jag ska göra just med denna. Lite saker man kan modifiera för att göra den ännu bättre. Så denna heter ju då IRS, eller Independent Rear Suspension. Och kom 1961 med E-typen. Och användes i ungefär oförändrad form till 91-92. Sen gick den igenom en mindre uppdatering där bromsarna... Vi kommer kolla på om en stund. Där, för nu sitter ju bromsskivorna här inne. Så hamnar bromsskivorna längre ut. Sen kom det fler uppdateringar när den ändras lite för XJ40. Och egentligen kom det en till uppdatering som användes fram till 2006 i X-kortan. Och även med Aston Martin. Så väldigt, väldigt väldesignad. Då designen slutet på 50-talet, början på 60-talet. Och även populär under längre tid med custombyggen och hotrodding. För att med bara 4 stycken infästningspunkter mellan den och karossen så får du en hel bakvagn. Som sitter i en bur med väldigt robusta diffar här, bra bromsar och mycket annat. Denna har jag plockat ut ur en väldigt tidig XJS 1975. Och ska precis nu göra vi lite saker på den. Snygga till den och måla. Så det är det som är trevligt med dem, att det är ju relativt lätt att ta ut. Och vid de flesta större jobb skulle jag rekommendera att man bara tar ut den. Mycket går att göra på plats och många är rädda för att plocka ut dem. Men har du väl plockat ut en så inser du att du kommer aldrig igen vilja göra saker på plats. Som sagt, den sitter med 4 stycken fästen. Här är stora gummipengar. Så att det är 2 bultar i varje. Så att, 8 bultar. Så egentligen är den på marken. Sen är det ju dessa radiusarmar också. Som sitter uppemot karossen. Ungefär vid dunkraftfästet som är här. Så är de uppskruvade så. Och på XJS så har vi även här. En bakre krängningshämma som XJ6 och XJ12 inte hade. I övrigt så är ju... Detta är de senare radiosarmarna. De tidigare för E-type ser lite annorlunda ut. Men fyller samma funktion. Lite vanliga saker som kan hända med dem. Ett är gummiupphängningen. Dessa är egentligen väldigt, väldigt bra om man ska köpa, inte köpa en eftermarknad, så man ska köpa original i metallastic som det heter materialet, och då är de jättebra. Men till slut så släpper ju vulkaniseringen mellan gummit och metallet, så ser det metall, gummi, metall, och när det släpper här, så när du lyfter bilen på lyften eller med dunkraft, så står denna kvar på marken. Så det är väldigt viktigt att kolla dem. Och de går lätt att byta på plats. Man har bara dunkraft under. Du släpper en sida taget. Sätter dit dem upp med den igen. Så det är ingenting som är speciellt svårt. Radiusarmarna på bilar som har kört året om. Gillar att rosta inifrån och ut. Men där är dränagehål. Så man kan rädda sina innan de rostar sönder. Till exempel dessa är fortfarande okej. Då kan man bara skjuta in lite hålrumsvax här. Och rädda dem. Dessa bussningarna slits ganska mycket. Både här och här. Jag ser, där är en del torrsprickor. Så att de byter man rätt så lätt. Man bara trycker ut dem med en press. Dessa går in vilket håll som helst. Här går de in från ett håll. Så här är en krage. Men det ser man när man har nya. Samma gäller här. Det gäller med allting med Jaguar från denna tiden. Köp originalsaker. Annars gör man som många gör, att man buy cheap and you buy twice.
Men köper du original så, är det, så håller det länge. Annars är den ju lite intressant uppbyggd. Den delar en sak med en del andra bilar som heter inboard brakes. Så de sitter ju då inne vid diffen. Det är en del andra bilar som har det, Alfa Romeo. Sen finns det en del framhjulsdrivna bilar som har detta framme, som Citroën 2CV och SM också, för mig, har bromsarna där inne. Egentligen inget större fel på det. Tanken bakom det hela är att få mindre vikt ute vid hjulen, som kallas sprung weight. Så det är mindre unsprung weight som det heter när det sitter här inne. Det enda problemet är service. När denna sitter uppe i bilen, vi kan titta på bilen här bakom. Om vi bara filmar in här så att inte kolla så noga, men om du ser här, den sitter ju verkligen i en tunnel upp till. Så där är ingen plats överhuvudtaget att komma åt någonting. Man kan, om man är envis och det inte är fastrostat, du kan absolut göra nästan allting med den på plats i bilen. Du får ut oken, du får ut skivor och allt sånt. Men ska du göra mer än en liten sak, så är det bara plocka ut den. För till exempel, här har du bakbromsoken. De sitter hyfsat bra till. Men du har handbromsoken som sitter här ovanför. Så här skulle då handbromsvajern gå igenom. Och då är det små, små bromsklossar här uppe. De är fästa med dessa bultar in här. Som du ser har låsnings... som man knackar loss. Och de går hela vägen in i de huvudoken. Så att de här ser du inte. För att när du är under bilen, du kan max få ditt huvud kanske hit någonstans. Så det är på känsel och släppa och få i dem och få dit handbromsoken och justera dem. Så ja, jag tycker man plockar ner dem. Vad som kan hända med en sån här bil som har stått länge, man tänker, jag har hittat en bil som har stått i 20 år, jag har fått igång den, jag kör den, det kommer säkert lösa sig med bromsarna. Och det är inte så farligt om de sitter länge. Jo, men vad som händer är att om den går varmt i någon av de här bromsarna, så är det inte bara själva oken, beläggen och skivorna som du förstör. Du förstör även packboxarna till differentialen. De sitter där och där. Så blir de överhettade. Så läcker ut massa olja. Det vill du inte göra, för de är faktiskt relativt pilliga att byta. I övrigt, andra designsaker är 4 stycken stötdämpare, 2 på var sida, sitter här. De är lätta att byta på plats, för det är absolut inga problem. Man släpper radiosarmarna och plockar ut dem. Så det är en lätt uppgradering att göra på plats. Men som sagt, övriga saker, ja, man plockar egentligen ner den. Ja, yttre hjullager och så vidare, kan du plocka av allt detta på plats. Denna kommer jag att modifiera, göra lite små uppgraderingar på medan jag ändå har den. För att ja, jag bygger ett bygge med en XJS som ska bli en, lite av en busbil. Så att jag kommer ha uppgraderade skivor bak från EBC och jag kommer ha deras bromsklossar. Och jag kommer att ha uppgraderat stötdämpning som vi kan titta på om en liten stund. Annars som är bra att veta, du har en bromsslang som går in. Av någon anledning på denna bilen har de flyttat det till denna sida som det sitter på senare bilar. Men på en tidigare bil så ska den sitta här. Så jag kommer att flytta tillbaka den. Hämtar jag en låda här med lite fina uppgraderade saker. Så är det som är så kul. Eftersom att den här satt i så pass många bilar och så pass populär, så finns det en del eftermarknadsprodukter till den. Det är absolut inget fel på standardprodukterna till den. Det är en väldigt fin bakvagn. Men om man vill uppgradera lite, så finns det en
många företag, men bland annat en i England. Och det är de som har tagit fram allting med Simply Performance. Och jag har jobbat med dem ganska mycket och tycker de har väldigt fina produkter. Så detta är en del i deras så kallade Fast Road Kit. Vilket om ni har varit lite flitiga på YouTube och kollat på Harry Metcalf, Harry's Garage. Han renoverade fick renoverat en fin XC12 Coupé. Där de är manuell och ganska hotad och så. Men den har även uppgraderad fjädring och lite sänkt. Det är ingenting som man egentligen ser. Men det är bara en styvare och bättre väghållning. Och detta är bakändan av ett sånt Fast Road Kit. Det är gasstötdämpare som är justerbara. Som är lätt att komma åt. Och sen så är de även höjdjusterbara med två låsringar här som... Ja, där kom de. Så man då ställer höjden och då samtidigt justerar fjädrarna. Så det är ett kit som de säljer. Som då finns ett... Man köper som ett komplett kit för fram och bak. Men nu kollar vi på bakvagnen. Så det är en väldigt trevlig uppgradering man kan göra. För då kan du... Ja, du kan ställa in den och ha en lite mjukare bil. Och väldigt snabbt justera och ha en lite styvare bil. Om du är ute på en lite roligare väg. Sen har de även lite annat. Jag kommer inte att bara sluta där. Som sagt, vi har bromsarna. Jag kommer att göra Fast Road Kit. Och så samtidigt plockar man ner och får allting lackat och snyggt. Så det ser trevligt ut igen. De har även lite fina uppgraderade avgassystem. Som är lite större diameter men ändå som passar. För om du ser, så här är det inte på en E-Type, men på en XCS eller en XC6 så går ju avgassystemet genom bakvagnen. Så att den bakre upphängningen till avgassystemet, eller mittupphängningen, sitter här i bakvagnen på undersidan. Så de har ett avgassystem som det är lite större än detta, men det får fortfarande plats här inne om man får tillgång till luftningen. Så att det kommer även att montera. Det finns mer eller mindre original. Man kan välja lite hur mycket det ska låta. Jag väljer det som ska låta så mycket. Så att det är lite mindre ljuddämpare. Bara ljuddämpare bak. Inga i mitten. Och tubulära grenrör. Och lite annat. Så det finns mycket roligt att uppgradera. Nu såg jag faktiskt här en sak som har ramlat ner. Detta är upphängningen till avgassystemet bak. Det original är sådana här träkulor. Och så sitter de i en gummiring här under. Så den ska vi spara på så man kan trycka in den i en ny gummipackning. I övrigt, om man pratar om lite snabbt några svagheter. Själva diffklumpen är väldigt stabil och har sällan några problem på dessa. Vad som händer då är att du har överhettade bakbromsar för att handbromsen ligger på eller något liknande. Så kan du förstöra packboxarna och den går torr och du förstör lagarna. Men i övrigt har den inte något, den tidiga bakvagnen har inte samma problem som de senare. Ja, XC40 till exempel har ju lite problem med sin diff. Nej, men det är väl en liten genomgång av den här. Men jag tänker att du kanske kan komma tillbaks och titta på den när den är ihopsatt igen. Och allting är lackat och snyggt och ja, vi har de nya fina delarna på. Sen så självklart är det vissa saker som man byter när man har den så här pass isär. Jag menar, plockar man isär så pass mycket och jag säger att du i alla fall plockar av buren och så vidare. Är det inte helt nya bromsskivor så hade jag nog bytt det, för det är mycket lättare och det kostar inte så helt mycket just nu i extra tid och lite annat. Men till exempel har du väldigt bra fästen som dessa är det absolut inget fel på fästena. Det är inga sprickor, de är jättefina. De kommer jag sätta tillbaks för att skulle de bli sämre sen så är de lätta att byta på plats. Nu har vi en liten snabb genomgång. Ja, det finns mycket, mycket mer. Allting är väldigt väl beskrivet i manualerna för de här bilarna med handbroms som är lätt att justera och sånt, men allting är mycket lättare när den står på marken. När man lyfter ner den, som ni ser att den står på den här blå saken, det är en MC
en liten MC-lyft på hjul. Det finns många olika man kan köpa från olika företag. Kostar inte speciellt mycket. De har lyfthöjd på ungefär en halv meter. Vilket betyder att du kan lyfta upp bakändan på bilen, sätta den på pallbockar. Lyfta upp den emot, släppa fästena och släppa ner den och sen nu rulla iväg den. Och nu är den uppe i en ganska trevlig höjd där man kan sitta på en stol bredvid och jobba på den. För den är rätt så tung, speciellt när man bygger ihop den. Så det är skönt att inte kunna ha den på hjul när man ska sätta in den under bilen igen.